Tesla har tillkännagivit en elbilsmotor som har skakat hela elbilsindustrin. Från BYD till Teslas eget huvudkontor ekar frågan överallt. Vad har Elon Musk gjort nu? För motorn Tesla har skapat den här gången är inget annat än mirakulöst. Det är en motor fri från sällsynta jordartsmetaller, vilket betyder att den inte använder några sällsynta jordartsmetaller. Fram tills nu har alla företag förlitat sig på samma dyra och begränsade metaller som har drivit elbilspriserna i höjden. Men Tesla har vänt spelet. Elon Musk meddelade att hans nya motor inte innehåller några sällsynta jordartsmetaller, men att dess prestanda är dubbelt så bra som tidigare motorer. Motorn använder en ny magnetisk teknik som inte bara ökar räckvidden utan också minskar strömförbrukningen. Det innebär att fordon nu kommer att färdas längre, kräva mindre laddning och minska kostnaderna avsevärt. Det är därför Teslas innovation har skapat uppståndelse bland bilföretag världen över. Frågan är nu om detta drag helt enkelt handlar om att skydda miljön eller om det finns en större marknadsstrategi bakom det. Kommer Teslas nya motor att sätta stopp för dominansen hos företag som BYD? Och viktigast av allt, vilken ny teknik har Tesla använt i detta? Och varför kommer den här motorn att störa hela elmarknaden i framtiden? Innan vi fortsätter, prenumerera gärna på kanalen för att vara den första att se kraftfulla videor som den här. Hur Teslas sällsynta jordartsmetallfria motor är annorlunda. Teslas motor utan sällsynta jordartsmetaller har öppnat ett nytt kapitel på den globala elfordonsmarknaden. Fram tills nu har motorerna i alla tillverkade elbilar krävt användning av sällsynta jordartsmetaller såsom neodym, terbium och dysprosium. Dessa metaller var viktiga för att tillverka magneter, vilket gav större kraft och hastighet. Dessa metaller är dock mycket dyra och finns endast tillgängliga i ett fåtal länder, som Kina. Därför har den globala elbilsindustrin blivit beroende av dem. Nu har Tesla uppnått samma bedrift med teknik fri från sällsynta jordartsmetaller, vilket gör motorn mer kraftfull, prisvärd och miljövänlig, även utan dessa metaller. Det är detta som skiljer den från alla andra motorer. Nu är frågan, hur uppnådde Tesla denna magi? Tesla har faktiskt infört en ny magnetisk arkitektur i sin motor. Motorer använder vanligtvis permanentmagneter som innehåller sällsynta jordartsmetaller. Teslas motor använder dock en annan metod. Den använder ett avancerat kopparbaserat magnetsystem som ger samma magnetiska styrka, men innehåller inga sällsynta jordartsmetaller. Teslas ingenjörer konstruerade det magnetiska flödet för att öka både motorns effektivitet och vridmoment, utan användning av sällsynta jordartsmetaller. Även rotordesignen på denna motor är helt ny. Värmeförlust och energiläckage var stora problem i äldre elmotorer. Den här gången införlivade Tesla en sluten magnetisk loopstruktur i sin rotor, vilket håller magnetflödet mer stabilt och genererar mindre värme. Det betyder att motorn levererar mer kraft med mindre el, och den kommer också att hålla längre. Det är därför Elon Musk sa att motorn kommer att bli den mest effektiva motorn någonsin. En annan speciell funktion är smart materialoptimering. Tesla använder material i den här motorn som inte bara är återvinningsbara utan också miljövänliga. Det betyder att hela motorn är miljövänlig. Medan andra företag förorenar genom utvinning av sällsynta jordartsmetaller har Tesla brutit den cykeln. Denna motor har blivit ett utmärkt exempel på framtidens ren teknik. På tal om prestanda har denna sällsynta jordartsmetallfria motor betydligt större effekt än konventionella motorer. Dess vridmomentrespons är snabbare, accelerationen är bättre och värmehanteringen är förstklassig. Enligt Tesla så har energiförlusten i den här nya motorn minskat med 25%, vilket innebär att din bil nu kan köras längre utan att batteriet töms. Dessutom, eftersom den inte innehåller sällsynta jordartsmetaller, har även produktionskostnaden minskat. Detta kommer direkt att gynna framtida Tesla-modeller som Model 2 genom att sänka priset. En annan stor fördel är kontrollen över den globala leveranskedjan. Nu kommer Tesla inte längre att behöva förlita sig på ett enda land för sällsynta metaller. Detta kommer inte bara att göra produktionen billigare, utan kommer också att minska effekterna av globala brister eller geopolitiska spänningar. Med andra ord har Tesla förvandlat elbilsindustrins största svaghet till en styrka. Tekniskt sett är den här motorn inte bara en mekanisk uppfinning utan ett fullständigt paradigmskifte. Fram tills nu trodde man att det var omöjligt att skapa en högpresterande magnet utan sällsynta jordartsmetaller.
men Tesla har bevisat att ordet omöjligt inte finns i deras ordbok. Denna motor kommer att forma framtiden där alla företag kommer att sträva efter sällsynta jordfria lösningar. Teslas nya motor är en tyst revolution. Den kombinerar avancerad magnetisk design, kopparbaserade höghållfasta magneter, ett effektivt kylsystem och lätta material som lyfter hela elbilssystemet till en ny nivå. Det här är inte bara en motor, utan Elon Musks budskap om att hållbar och prisvärd teknik kommer att vara morgondagens drivkraft, dubbelkraft och prestanda, hur det var möjligt. När Elon Musk påstod att Teslas nya sällsynta jordfria motor skulle fördubbla dess prestanda var många skeptiska. Men när de tekniska aspekterna av denna motor avslöjades insåg alla att detta inte var ett marknadsföringsknep utan en verkligt revolutionerande förändring. Nu är frågan, hur lyckades Tesla med detta? Hemligheten ligger i deras vridmoment, effektivitet och system för att minska energiförluster. Tidigare elmotorer hade ett stort problem. Att köra i höga hastigheter genererade värme, vilket slösade bort en betydande del av energin. Detta minskade fordonets räckvidd och gjorde att motorn slits ut snabbt. Tesla har dock den här gången omdesignat motorn helt. Motorn har en avancerad elektromagnetisk struktur som håller magnetfältet mer stabilt. Resultatet är att när motorn roterar är vridmomentet, eller kraften som driver fordonet, mycket större än tidigare. Det är därför Tesla hävdar att den nya motorn kan leverera nästan dubbelt så hög prestanda som sin föregångare. Det betyder mer kraft, högre hastighet och mer kraft med mindre el. Tesla har också förbättrat rotor och statordesignen på denna motor. Tidigare slösades en del av motorns energi bort som värme, men nu har den här motorn en låg resistanslinning och en värmeavledande kopparstomme. Detta gör att motorn förblir sval även vid längre drifttider och den slösar bort cirka 20-25% mindre energi. När motorn värms upp mindre ökar dess effektivitet automatiskt. Detta påverkar direkt fordonets räckvidd, vilket innebär att fordonet kan köras längre på en enda laddning. Elon Musk säger att den här motorn inte bara är kraftfull utan också erbjuder smart energianvändning. Det innebär att motorn automatiskt bestämmer när och hur mycket ström den ska användas under körning, vilket balanserar både prestanda och batteritid. För att uppnå detta har Tesla integrerat AI-baserade sensorer i motorstyrsystemet som samlar in realtidsdata, såsom motortemperatur, spänning och hastighet. Denna data bearbetas direkt och motorn justerar automatiskt sin effekt. Det är därför bilen går smidigt, energiförlusten är minimal och accelerationen känns otroligt snabb. Nu ska vi prata om miljön. Denna motor utan sällsynta jordartsmetaller är inte bara konstruerad för prestanda, den är också en stor miljövinst. Fram tills nu har sällsynta jordartsmetaller som neodym, terbium och dysprosium använts för elbilsmotorer. Dessa metaller finns bara i ett fåtal länder, som Kina, och den gruvdrift som krävs för att utvinna dem skadar jorden allvarligt. Jordens lager grävs upp, giftiga kemikalier används och betydande mängder vatten slösas bort. Enligt ett flertal studier ökar gruvdrift av sällsynta jordartsmetaller radioaktiv förorening i både mark och vatten. Teslas nya motor använder dock inte dessa metaller. Det innebär mindre gruvdrift, vilket kommer att förbättra planetens hälsa. Motorn drivs av ett kopparbaserat magnetsystem, vilket inte bara är billigt, utan också återvinningsbart. Det betyder att om denna motor byts ut i framtiden kan dess material återanvändas utan miljöskador. Dessutom minskar tekniken för sällsynta jordartsmetaller koldioxidavtrycket avsevärt. Ju mer brytning av sällsynta jordartsmetaller minskas, desto lägre blir utsläppen av växthusgaser. Tesla har själva sagt att den här motorn är ett stort steg mot att uppnå noll gruvberoende i framtiden. Det betyder att bilar inte bara kommer att vara elektriska utan också verkligt rena för planeten. Tänk dig, när en motor levererar mer kraft, förbrukar mindre el och skyddar miljön, är det absolut rimligt att kalla den en framtidsmotor. Det är därför företag runt om i världen nu noga följer denna Tesla-modell, eftersom det inte bara är teknologi utan ett budskap om att framtiden är grön och smart. Denna Tesla-motor vinner på två fronter, både kraft och miljöskydd. Å ena sidan slår denna motor alla gamla rekord när det gäller prestanda.
samtidigt som den å andra sidan visar sig vara det största steget mot att rädda jorden. Varför BYD och andra företag förlorar sömn. Ända sedan Elon Musk tillkännagav den sällsynta jordartsmetallfria motorn har företag som BYD, Toyota och Honda lämnat sömnlösa. Anledningen är enkel. Tesla har uppnått det som andra företag bara drömt om. Fram tills nu ansågs BYD vara världens snabbast växande elmärke, men spelet har förändrats. Den sällsynta jordartsmetallfria motorn innebär att Tesla nu inte bara ligger i framkant inom teknik, utan också vinner både inom kostnad och hållbarhet. BYDs fordon är kända för sin höga prestanda och batteriteknik, men de förlitar sig fortfarande på sällsynta jordartsmetaller. Detta ökar deras produktionskostnader och skapar leveransbegränsningar. Tesla, å andra sidan, har eliminerat detta beroende genom att införa det sällsynta jordartsmetallfria systemet. Effekten blir att Teslas fordon kommer att bli billigare och effektivare än BYDs under de kommande månaderna, vilket kan påverka BYDs marknadsandelar. När det gäller Toyota och Honda låg båda företagen efter i kapplöpningen om elbilar. Toyota förlitar sig fortfarande starkt på hybridteknik, medan Honda för närvarande stärker sitt elbilsortiment. Men Teslas motor fri från sällsynta jordartsmetaller har tvingat dem att ompröva hela sin strategi. Denna teknik visar att framtiden inte bara kommer att avgöras av batterier eller programvara utan även av motordesign. Toyota och Honda ökar nu forskningen i denna riktning för att utveckla motorer fria från sällsynta jordartsmetaller eller motorer med låg halt av sällsynta jordartsmetaller, men det kommer att ta tid. Teslas nuvarande fördel kan bestå i många år framöver. Nu, när det gäller kostnad, kommer denna teknik utan sällsynta jordartsmetaller att visa sig vara den största revolutionen för Tesla. Priserna på sällsynta jordartsmetaller stiger snabbt och endast ett fåtal länder kontrollerar deras utbud. När en motor eliminerar dessa metaller kommer tillverkningskostnaden automatiskt att minska med 20-30%. Det innebär att priset på en helt eldriven bil nu kan bli lägre. Teslas nästa stora mål är Model 2, den mest prisvärda Tesla-bilen. Elon Musk har redan sagt att den här bilen kommer att kosta runt $25,000, ungefär 20 lax rupier. Nu, med introduktionen av en motor fri från sällsynta jordartsmetaller, kommer detta mål att bli ännu enklare. Motorn kommer att bli billigare, materialkostnaderna kommer att minska och produktionsprocessen kommer att gå snabbare. Det här innebär att Tesla kommer att kunna skapa en bil som inte bara är högteknologisk utan också tillgänglig för allmänheten. Denna teknik kommer att gynna Tesla inte bara i pris utan även i produktionshastighet. Många företag måste stoppa produktionen på grund av bristen på sällsynta jordartsmetaller, men nu kommer Tesla inte längre att behöva sådana material. Den kan tillverka motorn helt under egen kontroll. Detta kommer att förkorta produktionskedjan och minska leveranstiderna. Det är detta som stör BYD, Toyota och Honda mest, eftersom de fortfarande inte har en lösning för att eliminera sitt beroende av sällsynta jordartsmetaller. Detta kommer att ha en direkt inverkan på marknaden. När Tesla introducerar prisvärda, långräckviddiga och hållbara fordon som drivs av motorer fria från sällsynta jordartsmetaller kommer andra företag att tvingas sänka priserna. Men detta kommer inte att bli lätt eftersom deras kostnader redan är höga. Därför sägs det att den kommande 2 åren kommer att vara avgörande för elbilsmarknaden. Antingen väljer företagen den vägen utan sällsynta jordartsmetaller, eller så kommer Tesla att knuffa ut dem från marknaden. Teknologi utan sällsynta jordartsmetaller är inte bara en innovation, utan en revolution. Tesla har visat att hållbar teknik inte behöver vara dyr. Detta steg är inte bara för Teslas vinst, utan för hela bilindustrins framtid. Nu har företag som BYD, Toyota och Honda bara 2 alternativ. Antingen hålla jämna steg med denna förändring, eller tappa farten mot Teslas. Och om allt går enligt Elon Musks plan kommer billiga, jordartsfria fordon som Model 2 att ses på vägarna i alla länder under de kommande åren. Och då kommer det att bli tydligt vem som är den verkliga kungen av elbilar. En glimt in i framtiden. Morgondagen från en motor fri från sällsynta jordartsmetaller. Om du vill få en glimt av framtiden, säg 5-10 år om nu, är Teslas motor fri från sällsynta jordartsmetaller det första steget mot den framtiden. Fram tills nu har världen förlitat sig på sällsynta jordartsmetaller för att bygga elfordon, EV, vilka inte bara är dyra utan också begränsade.
Men Tesla har brutit detta beroende. Detta är inte längre bara en teknologi, utan en revolution som kommer att förändra en hel industri. Under de kommande åren kommer denna innovation att vara den som kommer att göra bensin- och dieselmotorer föråldrade. Tänk dig, när ett företag som Tesla kan bygga en motor utan sällsynta jordartsmetaller som är kraftfull, prisvärd och hållbar, kommer andra företag att följa efter. Under de kommande 5 åren kommer nästan alla större elbilsföretag, oavsett om det är BYD, Toyota, Honda eller Volkswagen, att försöka övergå till teknik fri från sällsynta jordartsmetaller. Detta kommer att göra produktionen billigare, förenkla leveranskedjan och öka tillgängligheten av elfordon över hela världen. Denna förändring kommer att göra elbilar inte längre bara till lyxbilar, utan fordon inom räckhåll för vanliga människor. Frågan uppstår nu. Markerar denna förändring början på slutet för förbränningsmotorn eller bensin-dieselmotorerna? Svaret är ja, absolut. Under de senaste 100 åren har motortekniken förlitat sig på samma gamla filosofi, att förbränna bränsle för att generera energi. Men nu när teknik som den sällsynta jordartsmetallfria motorn har kommit, kommer behovet av bränsle att elimineras. Elmotorer är redan tysta, rena och mer effektiva. Och nu när deras kostnader också har minskat, finns det ingen anledning för företag att fortsätta marknadsföra bensinmotorer. Under de kommande 10 åren kommer vi att se bensinpumpar gradvis minska och laddstationer dyka upp överallt. Fordonsdesignen kommer att förändras, deras underhåll kommer att bli billigare och människor kommer att ha mer prisvärda, kraftfulla och miljövänliga alternativ än någonsin tidigare. Den sällsynta jordartsmetallfria motorn kommer att utgöra den starkaste grunden för denna förändring. Teknikens inverkan kommer inte att begränsas till bilindustrin. I framtiden kommer samma motorer att användas för skotrar, bussar, lastbilar och till och med flygplan. För när en motor är billig, kraftfull och inte skadar jorden, kommer den att vara användbar överallt. En annan viktig sak är att motorer fria från sällsynta jordartsmetaller också kommer att förändra det politiska och ekonomiska beroendet mellan länder. Fram tills nu kontrollerade Kina cirka 80% av tillgången på sällsynta jordartsmetaller. Men när behovet av sällsynta jordartsmetaller inte längre finns, kommer andra länder också att ha lika möjligheter inom elbilsindustrin. Länder som USA, Europa, Indien och Japan kommer nu att kunna tillverka sina egna elbilsmotorer utan extern press eller dyr import. Detta drag från Elon Musk är inte bara en teknologi utan början på ett nytt tänkande. Han visar att makten i framtiden kommer att ligga hos de som är både hållbara och innovativa. Motorer fria från sällsynta jordartsmetaller kommer att förändra elbilsmarknaden på 3 viktiga sätt under det kommande decenniet. För det första kommer de att sänka priserna. För det andra kommer de att påskynda övergången till grön energi. För det tredje kommer det att avsluta bensinmotorernas era. Och ja, den största fördelen med denna förändring kommer att tillfalla kunderna. Under de närmaste åren kommer du att kunna köpa en elbil för mindre än 1 miljon rupier som kommer att köras 500-600 kilometer, kräva inget underhåll och leverera 10-12 kilometer körsträcka på en enda enhet el. Den sällsynta jordartsmetallfria motorn är inte en glimt av framtiden, utan en verklighet. Företag som idag betraktar den som ett skämt kommer att jaga den imorgon. Och den dagen denna teknik sprids över hela världen kommer förbränningsmotorns era verkligen att ta slut. Det betyder att du under de kommande 5-10 åren kommer att se tystare vägar, renare luft och mer intelligenta, kraftfulla och prisvärda fordon. Och bakom hela denna förvandling kommer att finnas ett enda namn, Elon Musk och hans motor utan sällsynta jordartsmetaller. Om du gillade videon, prenumerera på kanalen, för inom kort kommer vi att vara de första att ge fler överraskande nyheter om Tesla.